Jag är ganska besviken på människor faktiskt. Jag tycker människor ljuger alls för mycket. Man frågar liksom, hur är det på jobbet? Så säger han bara, jo men det är bra, men det ska bli skönt att få ledigt snart. Hur tänker man då liksom? Det är bra, men jag vill gärna, jag längtar lite därifrån ändå. Tänk om man sa sån förhållanden liksom. Hur är det med tjejen då? Ja men det är skitbra, men det ska bli skönt när det tar slut med henne. Det känns lite så tycker jag. En annan grupp som har dåligt fokus, det är folk som skaffar halstatueringar. Hur kan man skaffa en halstatuering på riktigt? Hur tänker man, går man in till tatueraren då och säger så här, du, jag skulle gärna vilja ha en tatuering så att det tydligt framgår att jag slår kvinnor. Ja, då ska du få en halstatuering. Ja, kanon. Nej, jag tycker det är märkligt. Jag såg en kille som hade så här halvvikinga, någon slags vikingaorm så här som gick upp över huvudet och ansiktet. Jag gick fram till honom och sa, du, är det inte lite enklare, lite billigare bara att tatuera idiot i pannan så här istället? Ja. Jag menar, men sen, det här, många tatuerar ju konstiga grejer va. Tjejerna tatuerar så här kinesiska, asiatiska tecken i svanket här va. Man kan ju inte läsa det för fan. Tatuera någonting som vi killar har nytta av istället. Typ, jag äter inte p-piller, något sånt där. Så man får lite information där när man står bakom. Eller kan du läsa det här, använd kondom för fan. Någonting nyttigt liksom. Jag tänker ju själv, skulle jag göra en svanktatuering, då skulle jag tatuera något nyttigt liksom. Skulle jag skriva nej tack här bak bara. Ja. Men det här med asiatiska tecken är jävla konstigt. Det är ju många som håller på med asiatiska tecken. Varför liksom? Jag var uppe i Dalarna nu på midsommar här. Till och med raggarbrudarna från Rättvik har såna här asiatiska tecken. Varför kör de inte så här kurbitsgrejer eller någon majstång på ryggen eller en korv med mos eller någonting här på armen för fan? Det är obegripligt, men så tänkte jag, det kanske är så att det finns något slags hemligt utbyte med så att kinesiska tjejer, de springer runt med svenska texter på ryggen här. Står köttbulle eller någonting kanske. Eller? Man får vara försiktig va. Nu kanske jag låter bitter här. Jag vet, det var ju, jag försökte tatuera mig själv en gång. Jag var skitfull och jag ville ha ett på drulen, ville jag ha tecken för drake. Men jag vet inte om det var att jag prutade för mycket, för jag fick ett tecken för sötsursås istället där. Ja. Tack för mig hörni.